Ja, da skal vi ta og vise og titte litt igjen hvor digitalskalaen til sågverkene ser ut og fungerer. Det er displayen her, og på baksiden her da, så sitter da en klisterremse og en givare som kjenner av høyden som dere ser så her. Og man gjør som så at man har, gjør et snitt. Nollställer apparaten som kommer på noll. Man vevar till vad man ska såga. Vi säger att vi ska såga en entumsbräda som är då 25 mm. Då lägger vi på lite grann. Vi lägger på för bladtjockleken. 27 sågar vi. Vi måste kompensera för bladtjockleken 2 mm. Så det man sågar nu, det blir alltså 25 mm. Så har vi sågat ett snitt. Och nollställer vi den igen. Och så vevar vi ner nästa gång till då 27 mm. Där. Och sågar nästa snitt och den blir också 25. Sen har vi även en knapp här som talar om att vi har 421 mm kvar att såga tills vi kommer ner. Så att den här är alltså på 421 mm ovanför stockhyllan. Så vi ser hela tiden hur mycket vi har kvar. Så det är en riktigt bra grej. Sen kan man justera mellan millimeter och tum också. Så de som tycker om att såga i tum kan använda tumskal. Här på baksidan nu då, så ser ni. Längst ut där så sitter det en magnetremsa. Fastklistrad med dubbelhäftad tejp. Och så sitter givan där. Och givan sitter här på ett fäste. Och det här fästet är lite olika för olika sågmaskiner vi har. Så den är väldigt enkel att montera.